Aslani får den där bollen, vi kan sätta fart, det är bra. Aslani fortsätter bara. Ja, men det är Lotta Schelin med stycke jublet förstås. Men Schelin gör en klassiker. Och den är välkommen nu, det gör ingenting. Bara inte händer ett avgörande läge. Lotta Schelin. Den där Pia Sund har vi gjort också, eller hur? Ja, hon skrattar. Ja, hon skrattar. Vi bjuder på den. Synd annars, bra anfall här. Bra fart på bollen, bra passningsspel. Och det